1891 planterades träd, buskar och blommor för att förvandla en karg klippa till en grönskande oas. Det vi idag känner som Skansen, världens äldsta friluftsmuseum. När Skansen skulle göra vårens kampanj om Nordens flora och fauna odlade vi fram reklamen. Och varje blomma och blad pressades med gammaldags hantverksteknik. Resultatet blev grönskande motiv och unika utomhustavlor med riktiga pressade blommor och blad från Skansens 300 år av trädgårdshistoria.